skåda trolldomens stora sal. Här tränar lovande unga för att bli fullbordade trollkarlar. Men de flesta är inte redo för ansvaret som det innebär. Jag är ansvarsfull, Polan. Det är jag med. Han ljuger. Det var en lögn. Och jag tar fullständigt ansvar för det. Ja, ja. Väldigt ansvarsfullt. Nu skänker jag er dessa trollkarskåpor. Wow! Men det är ju en klänning. Ja, och jag gillar det. Det är typ sidentyg. Nu slipper jag gå ut och skämmas. Visst, visst. Ja, för varje kraft som ni uppnår så får ni en stjärna som de här. Den här sista stjärnan vittnar om rangen fullbordad trollkarl. Tro mig, Jake. Jag ska ta den sista stjärnan. Vart börjar vi? Nivå 1. Dammbesvärjelser. Ja, dammbesvärjelser. Var är jag ner? Ge mig. För att erhålla den kraften så måste ni först äta dessa kvastar. Okej. Vänta. Det här är äckligt. Jag kan ju inte äta det här. Klart du kan. Gör som jag. Oj. Nej, sådär. Wow. Du fick en stjärna. Spara in min magi. Vänta, Jake. Vänta tills jag ätit upp min kvast. Sista tuggan. Polan, nu fick du din stjärna. Vi är dammbesvärjelser. Inget hände. Det här var ju värsta blåsningen. Bifo, du lurar oss. Dumma kraften funkar inte ens. Lugna dig, pojk. Du är ju helt hysterisk. Ser du inte att du använder dammbesvärjelser? Skåda. Gör jag det här? Så jag har... Ja, du härskar över alla dammkorn. Du kan även läsa deras känslor. Till exempel, det här dammkornet är väldigt olyckligt gift. Det där är rätt så coolt. Rätt så coolt? Det är radikalt! Wow, ja! Tvinga fram entusiasmen. Är ni redo för lite mer magi? Kan vi få mer? Mycket mer. Som nivå 2. Kraften för skuggbesvärjelser. Ni ser inte igenom dem, va? Nej, inte alls. För att få makten över skuggorna, stoppa era händer i skålen. Vilken skål? Nej, täck ögonen! Visst. Stick ner händerna i denna skål med ögon. Ögon? Polan, det är lugnt. Det är bara vindruvor. Nej, det är ögon. Ni har greppat ögonen utan rädsla.